Är det mycket snattning här på Konsum, Älvors? Ja, det är det. Det är mycket. Mm. Är det mest unga människor eller äldre? Unga tjejer. Det är unga tjejer. Det är... Fast det är väl lite blandat, men det är mycket sånt. Okej. Okay. Ja, nu tar jag. Hej, vad är ni här? Ni är det handlar? Ja. Alltså jag ser allt att ni snattar. Eller hur? Men, vad? Tar du, går du runt och tar såna här grejer på stan eller? Ja. Gör du såna grejer? Alltså, har du också tagit någonting? Ursäkta? Hade ni tänkt att ta dem där, eller? Ursäkta? Ursäkta? Hej! Nej! Ursäkta? Nej, jag brukar ni vara här för att handla, eller brukar ni snatta grejer? Brukar du snatta mycket? Ja. För jag såg det där borta vid dem där. Ja. Alltså, men vad är det där? Men vad? Vad är det här? Alltså, det är bastet nu, alltså! Är det också sånt som du tänkte stoppa i fickan, ja, eller? Jag skäms nästan att bo här, för det där, nej. Jag står inte ut och står med såna här människor. Hade ni tänkt att ta dem där, eller? Nej. Ni ska betala för dem? Ja. Är du säker det? Ja. Ja, för det såg nästan ut som ni skulle stoppa ner dem i fickan. Nej. Jo, jag måste erkänna det. Ja, okej. Okay. Är det bara de där du ska... Ja, det är det också. Och bara lite öl också. Va? Ja, öl också. Öl? Ja. Ni handlar väldigt lite. Alltså, tjänar man inte på att snatta egentligen? Du, för du har väl ingenting på dig, va? Öl? Ja. Ni är väl inte 18? Ja. Har ni fastlägg? Finns alkoholfritt för sådana som mig? Jag ser allt hur du kollar på de där ketchupflaskorna. Jag tror det är de som funkar så här. Alltså, jag vet inte, jag måste gå och säga till det här till direktörerna. Eller de som jobbar där. Alltså, det kan vi fan inte tillåta.